Välkomna till utställningen Modets fotografi. I utställningen presenteras tre fotografer som med sitt unika konstnärliga uttryck förhåller sig till mode på olika sätt. Fotograferna i utställningen är Marlon Griffiths, Denise Grünstein och Irving Penn. Utställningen visas på Hallands konstmuseum under sommaren och är en del av det regionala samarbetet Mode, yta med djup, Halland 2021. Ja, när jag fick det här uppdraget att skildra mode så kändes det väldigt nytt och spännande. För jag har alltid varit intresserad av hur vi människor speglar oss i varandra och hur vi bygger och formar vår identitet. Men jag har aldrig gjort det tidigare ur ett perspektiv, eller ur ett mode- och klädperspektiv. Hela projektet började med liksom att jag fick en bildidé, och det som kändes allra mest så här, viktigt var ju liksom förhållandet till den nakna, oklädda kroppen och hur vi kan förstå och uppleva den människan vi är på insidan i relation till det man ser och möter på utsidan. Så den tanken födde den första bilden som vi kan se här bakom mig nu, som är ett porträtt på min bästa vän. Och den kom egentligen till också utifrån ett citat av dragshowartisten RuPaul som sa: Honey, you were born naked, the rest is drag. Men på något sätt så gjorde jag om det här citatet till the rest is drama, alltså någon slags föreställning eller teater. Och i samma intervju så sa Oprah Winfrey: vi är alla spirituella varelser som har en mänsklig upplevelse, inte tvärtom. Vi är inga människor som ska ha någon slags andlig upplevelse. Och det fastnade jag vid, för att jag tycker att vi håller fast otroligt mycket vid traditionella könsnormer till exempel. Och det är trots allt kroppen som talar genom kläderna. Den här bildserien skulle man kunna säga består av ett antal iscensatta akter som är resultatet av ett års tankekedja. Liksom en bild, tankarna från en bild ledde till nästa bild och så vidare. Använda fotografin på det här sättet är intressant, för att jag råkade bli fotograf och jag har hela tiden någonstans kämpat med att verkligheten är lite för tydlig för mig. Jag vill berätta annat än det jag ser, kanske mera underliggande tankar och idéer om saker och ting. Och jag är också väldigt road av jag är inspirerad av många olika konstarter. Skulptur, definitivt film och video, och målerit inte minst. Så att ibland tenderar väl kanske mina bilder att hamna i ett fack då folk frågar: hur har du målat det här? Och då hamnar jag i och säger att nej, men det är fotografi. Va? Säger folk. Men det är någon slags inneboende längtan efter det fria komponerandet som måleriet har en möjlighet att åstadkomma. Ja, motiven är som, alltså det är som oskrivna blad, och det heter en del av både videon och verken här omkring. Det är tomma blad som jag råkade befinna mig i närheten av förra sommaren. Det var en coronasommar och jag hade inte alls tänkt göra ett projekt, utan jag började väl fotografera dem från bryggan. Och de såg ganska anspråkslösa och tråkiga ut. Och det var en slags stilla förlopp, lite nästan som en meditation. Jag var ensam. Ofta är mina projekt ganska komplicerade med många inblandade. Jag jobbar väldigt analogt, ofta med storformatskameror och intresserad av fotografiet som hantverk, så att jag skulle hamna i en situation då jag enbart använde mobilkameran. Det blev väldigt förvånande för mig. Jag har använt mobilkameran väldigt mycket, men mest för att skissa bilder som jag sen kanske gör på ett analogt sätt. Men i det här fallet så hittade jag också en metod att efterbearbeta dem i ett redigeringsprogram, också det i mobilen. Och eftersom jag hade så mycket ensam tid så
Så att jag lekte med de ganska intetsägande bilderna från början. Och då började det liksom explodera i färger och former på ett sätt som intresserade mig. Och jag närmade mig måleriet. När vi inledde planeringen av den här utställningen Modets fotografi så hade vi en tanke att vi ville utgå ifrån Irving Penn. Och det fanns också en utgångspunkt i Irving Penns besök i Steninge tillsammans med Lennart Olsson. Vi har fått ett generöst inlån från Moderna Museet och har möjlighet att i den här utställningen visa ett stort antal fotografier av Irving Penn. Irving Penn var en pionjär inom modefotografiet under 1900-talet. Redan på 40-talet så var han en pionjär i tidskriften Vogue i New York och tillsammans med sin redaktör där så reste han runt i hela världen och tog bilder. Och han var framförallt baserad i Paris där han tog en rad mycket uppmärksammade modefotografier. Sen utvecklades hans karriär under efterkrigstiden där han började ta bilder av andra motiv också. Han tog ett stort antal porträtt. Och han utvecklade modefotografiet på många olika sätt. Han började också fotografera andra motiv. Han experimenterade med material, med framkallningsmetoder och olika material i sina printar. Mot slutet av sitt liv så började han också experimentera med bokutgivning och andra former för att kunna presentera sitt fotografi. Under 80-talet så anordnades en stor utställning med Irving Penn i New York. En utställning som sen turnerade runt i hela världen och man kan säga att Irving Penns rykte och storhet grundlades egentligen under den stora utställningen som då turnerade runt i världen. Och Irving Penn anses idag vara en av de största fotograferna under 1900-talet. Och det är fantastiskt roligt att vi här på Hallands konstmuseum kan ordna en utställning där vi utgår ifrån fotografier av Irving Penn som vi sen kan utveckla i andra delar i utställningen där vi har bjudit in fotograferna Marlon Griffiths och Denise Grünstein. Båda fotograferna Lennart Olsson och Sven Gillsäter bodde i Steninge utanför Halmstad. I Hallands konstmuseums samling finns en stor samling av fotografier av Lennart Olsson. Och de två fotograferna anordnade träffar varje sommar i Steninge. Och vid några tillfällen så bjöd man in den amerikanske fotografen Irving Penn som faktiskt kom till Steninge och vistades i Steninge under några dagar tillsammans med de andra fotograferna i 10 fotografer. Och vi tänkte att vi kunde använda detta som en utgångspunkt när vi planerade den här utställningen för att på det sättet visa att de stora fotograferna kommer till Halland och Halland kan också var en utgångspunkt för konstnärer att frodas och sen gå vidare ut i världen.